Skormen du står kring till vila i kala, men magen min är stinn. Och där finns det gott oss, måste frihet nå. Men vem rör sig att allting känns i en spår. Den andra lika så. Den vill signalera på vägen ut ur rå. Men dagen som spred sig gick inte att trolla bort. För sen har fått generat på en epa toaletten.
Han är strax över 60 bast och det handlar ju bara om en handlingsfråga. Innan någon i Sverige får se hans sista grej. Han håller på sig den här gången, det är faktiskt bara vatten i flaskan. Vi tror faktiskt inte på det, för han luktar sprit faktiskt. Det säger du. Ja, det var den ja. Vad säger vi nu då? Vad ska vi prata om nu då? Ja! Ja! Det här är ju en viktig grej. Jag flyttade till Kalmar när jag var 14 år, från Stockholm. Och jag kom ner där med bredrandiga byxor va. Så här utsvängda och så här hög midja, alltså så här högt blixtlås var det. Och så en indisk skjorta som var lila med stora indiska rosor på va. Och så hade jag såna här dojor med spännen med nitar på grejer. Och så hade jag en olivgrön, väldigt färgglatt alltså, en lumberjacka så. Så jävligt cool ut tyckte jag. Och så. Och så fick jag spö första dagen. Och Ola från Smedby, en stor jävla snubbe. Jättestor snubbe. Och då lärde jag att man får komma till en ny stad med anammar deras seder i redan. De får komma dit och spela Allan Ballan som gjorde då. Och ni ska veta det att vi är inte Allan Ballan inte, så ni får inte vänta utanför mig. Och slå benen av er. Tänk på det. Jag är född i Uppsala förresten, visst är det? Mattias var också själv. Kumsätter vi gjorda. Visst är det bra? Ta med stort applåd. Det är coolt va? Vi är Uppsala igen. Men det konstiga med oss är att vi är Södertälje, då är ett Södertälje-gäng. Det är märkligt va? Ja, och sen kommer det Kalmar, då är ett Kalmar-gäng. Så nu är det Uppsala-gäng. Och nästa låt heter, vad fan heter den? Vad jag pratar om egentligen, jag vet inte. Det handlar om egentligen mer så här va. Att jag vill egentligen bo på landet. Jag vill faktiskt bo på landet, för jag tycker det verkar så naturligt och skönt va. Men jag får sån här tuppjock ja, som inte händer någonting. Det kallar jag för ADHD, men jag tror inte det är fel. Det är fel ord, det är rastlöst bara helt enkelt. Det måste hända grejer hela tiden. Så, jag kan bli helt tokig. Som nu måste hända något där. Jag är nervös något heller. Jag bara skakar bakom. Det låter helt långt ut på landet. Så heter den. Så heter den faktiskt. Så heter den. Det finns ett problem med det här bandet. Vi glömmer ofta svart hur låtarna börjar. Yeah.
man är en rotlös själ ifrån Stockholms stad som är landet. Tycker ni att ni bor på landet? Ja. Tycker ni det? Ja.